Känns som att på det här och välkomna till en ny video. Så idag har jag tänkt att göra en 300 subs special som är en crossbar challenge inspirerat utav Olle Macdulle. Så nu kör vi. Tekniskt. Så det var dagens video. Sorry att den var lite kort, men tack så mycket för 300 subs. Jag hade bara tänkt att meddela, om vi når 500 subs innan nyår, då tänker jag färga året blått eller rött. Det får ni skriva ner i kommentarerna. Så får ni ha det så jävla bra här.